Så færer vi til et helt annet evne. Tøy at det var ikke mye mer. Jeg var galt ved ljøen, og det må vi bare være pura ærlig. Så færer vi til kabarettene, sier en fire. Anna Frank, 21. juli, Amsterdam, at en fjerskap. Gunn Reinhardt, insettato, Torshavn. Goa blokka, og i dag skoene solen mega negv, fuglene pippa, og alt ganger rundt med mega smiley face. Goa dag, Bok, og i dag fyra viker sjøen er så dagslig og senast. Omma hostar, og ljøy er marsjerende i hermånen, høyrestunden om atlan bojen. Det er ikke stortlet å gøyme seg etter fjøskap, men omma er optimistisk, og ukker med vi er kanskje en dag, så får jeg lære til møbelsnikker. Altså, det er utroligt at man får løn for å skrive der bok, men pjøst ikke om gong en utbyggving. Man skal bare doa stæva noe lunt da. Stævekontroll. Luttle kopper som stender utenfor og samler vattendropper ur tægrennene er nesten fotler. Til han viga søen er å drukke vatten senest. Inte bruset, tror jag. Alltså, man alltså som politikerna följer nu tog mig. Akkar som för att om solen skulle gå in mega shiny happy face så lukar som karatör totalt down under. Akkar som komplett botten. Hallå, kallar det här politik? Att det är mega sick. Kan jag skriva nu? Stavkontroll. Hitler räger mig. Pappa fortalde mig det att borgmästaren i Amsterdam blev handtidgen. Då han gick inte runt och tecknade Stalins skägg och briller av alla Hitlerplakaterna i öllum boinu. Hetta hilde männen i uniform inte vara stuttligt. Så tar tåg en borst. Jubi, helle alltså! Pappor akkurat köpte henne spilt en nödja färdhälte. Hon är mega särskilt, men... Men så hallå, pappa, alltså... Ja, en Pentium tjej, 2,13 GHz, 40 GB RAM, grafikkar för 26 MB, dedikerar en videoram. Men hallå! Kan fan skriva en blåa tält då? Alltså, kom on, pappa. Kötten är gav oss med kabrukar, näka. Ja, här var alltså en ett brott ur kabaretten i Tjöhäsen här, unga, även om du går folk någon.